Hej och välkommen till del 2 av PowerPoint 3, högkulturerna och bronsåldern. Ja, då ska vi titta lite mer söderut. Vad händer i Eurasien, Europa, Asien liksom? Och 3200 ungefär så uppstår de här avancerade samhällena i. Först då Mesopotamien, Iran, Irak-området då. Och när vi läser religion så snuddade vi en av de här stadsstaterna Ur, som Abraham skulle ha utvandrat från på sin väg ut med gröna halvmånen och in mot Israel, Egypten då, hamnar ju till slut. Och Egypten är nästa flodkultur då, eller civilisation, högkultur. Och så har vi ju Indusdalen som vi också nuddat vid lite i religionen. Och så har vi i Kina gula floden, eller blå floden, två områden där. Typiska kännetecken för de här första civilisationerna är ju att de ligger vid floder. Och man använder floderna för att bevattna och öka på produktionen av sädeslag. Till exempel vete som vete och korn. Den typen av sädeslag var väldigt viktiga i Egypten. Man använder utvecklat samarbete, administration, struktur. Det finns människor som kan ta skatt och organisera samhället. Vi har städer, makten centraliseras hos en kung, prästerskap, aristokrati. Vi har en byråkrati, vi har skriftspråk för när kungarna tar upp skatt. Men också när man bedriver handel, eventuellt har tull, så måste man ha ordning och reda på vad det är man har gjort och vad man inte har gjort, för det blir lätt för mycket snabbt, och då utvecklas skriftspråket utifrån behovet av att minnas och ordning då. Så det första man kan läsa om, det är just om prylar och lager och antal saker sådär. Så i stort sett sånt som man får kvitton liksom, den typen av information som man får på ICA eller vad som helst. Lagar, religion, kult, sånt där blir viktigt. Yrkesspecialisering, hantverk, handel, metallurgi, brons var viktigast. Men guld och alla de andra ädla metallerna ingår givetvis. Och i Egypten så fanns det mycket guld. Det kom söderifrån. Och så har vi försvar och arméer då, som man utvecklar. De här orden då, civilisation, högkultur, flodkultur. Man använder dem lite in och ut. Och lite, ja, stort sett samma sak kanske. Civil har ju med civilisation att göra, någon slags medborgerlig då. Motsatsen är ociviliserad, som ju är lite mer barbarisk och ett negativt begrepp då. Kultur kommer ur latinets cultura, odling, bearbetning. Så att kultur, det är liksom trädgård, det som människan har skapat. Som står mot natur, som är det vilda, icke-domesticerad. Och flodkultur är just när man talar om de här kulturerna som uppstår kring floderna. Vad kännetecknar högkultur? Ja, det är överproduktion av mat och en utvecklad arbetsfördelning. Och detta att man kan spara mat då. Som i Farao och Egypten till exempel bygger stora lager där säden sparas, torkade fröna sparas. Och det kan sparas länge, flera år, och sen användas eller säljas då när det behövs. Och
Man har en styrande centralmakt. Och man kräver in skatt. Man organiserar, administrerar samhället. Man har lagar, man har handel. Man ser till att folk får militärt beskydd. Och man har ett skriftspråk för att hålla ordning på allt. Och man har just det här med centralmakten består av kung, präster och en samhällselit, då, en aristokrati. Och så folket. Och så mycket slavar tyvärr. Så en gemensam kultur som är liksom det sammanhållande kittet, det som gör att man känner sig som vi, precis som det är idag. Och idag kan man ju samlas kring Melodifestivalen, men andra tycker fotboll och annat sånt där, sport, förenar mer. Men det är ju mycket annat som förenar i en kultur. Inte minst religion. Eller ett språk. Skriftens historia. Det här med skriften var ju så otroligt viktigt. Och när uppstår det? Ja, som sagt, kanske jag sagt. Det uppstår ju för att Tigrisområdet tror man allra först. Men det är på tår för att Egypten är också snabba på bollen här. Kilskriften ser man från 3200 före vår tidräkning. Och den är ju då att det är små lertavlor. Och man tänker sig att man har en ram, som en tavlram. Och så kläder man på en lerklump i den här ramen liksom, och så stryker man bort överflödet och då får man en fyrkantig klump. Och den trycker man på med en pinne som har liksom en skruvmejsel på något sätt, den är liksom rak i ena änden. Eller spikform, det blir ett spikformat avtryck i alla fall utav den här nedtryckningen av pennan. Så man trycker liksom fram tecknen och formar symboler med den här pennan. Man ristar inte eller drar liksom i lera, utan man trycker in liksom. Och det är inget alfabet, kilskriften från början. Det kommer att utvecklas till det så småningom. Från början är det ett ordskrift, ungefär som kinesiskan. Eller stavelser, liksom delar av ord. Och där kom kilskriften kommer att bestå till 75 efter Kristus. Så det är ju ett skriftspråk som sträcker sig över 3000 år i lite olika former. Och det finns i Mellanöstern och det sprids över området då. Och Egypten ligger ju väldigt nära här med sina hieroglyfer som också från början är ett ord, en ordskrift liksom. Och kinesiska. Sen har vi minoiska eller grekiska då. Linjer A från 2000 f.Kr. och Knossos Kreta har vi linjer B 1400 f.Kr. Så det här är ju fortfarande då inte riktigt, men nu börjar det komma slags alfabet. Men fortfarande är det ordskrift liksom. Så man måste lära sig väldigt mycket tecken för att kunna skriva. Men fenicierna utvecklar från olika, de tar inspiration. Så det finns en början till alfabet i Egypten, i kilskriften. Men fenicierna är den som samlar ihop det, tar tag i det och sprider det utöver Medelhavet. Och då har vi alfabetet alltså, ungefär 1000 f.Kr. Och det står modell för grekiskan, hebreiskan och latinet då, och det råkar ju vara, ja, vilket är vårt skriftspråk? Ja, det är ju latinet, eller hur? Vi kan ju läsa de stora bokstäverna som
som skrivs i Italien fortfarande då, medan hebreiska och grekiska kan vara lite svårt då. Runalfabetet tänker man sig kommer ifrån grekiskan och de romerska bokstäverna, liksom lite blandat. Ja, och det dyker upp lite länkar här år, så tryck gärna på dem om ni har möjlighet och tid. Stadsstaternas uppkomst. Ja, här ser vi på kartan de här tidiga städerna som också är stater. Vi kommer sedan i Grekland av stadsstater. Så staden är en stat. Och sen så kommer så småningom de här kanske gå samman då. Och stadsstaten är typiskt, det är en stad med omkringliggande jordbruksområde då. Och det här jordbruksområdet försörjer staden med mat. Och inne i staden så kan man säga så finns allt andra då som man gärna kanske också vill ha då. Hantverk och förädlade livsmedel, man har beskydd då från andra konkurrerande stadsstater, så kan jordbruket försörja en armé. Soldater. Och i staden har man tempel, man har sin härskare och man har sina lagar. Städerna blir kommersiella, politiska, religiösa centra. Och på kartan ser vi till exempel, nu ser man kan peka här, staden Ur då, med Abraham som då skulle ha vandrat upp för, följt floden uppåt och sen ner i Israel. Men det finns många andra spännande stadsstater som kommer dyka upp i historien sen, som till exempel Lagash eller Uruk till exempel. Ja. Sumer är tillsammans med Egypten och Indusdalen de första civilisationerna i världen. Stadsstat, rik och imperium. Så här kommer de så småningom bli större. De slås samman och blir liksom större. Stadsstat är stad med sitt omgivna territorium. De är en självständig stad. Rike då, ett område som är politiskt självständigt. Och det kan bestå av flera stadsstater. Imperium. Det är en stormakt som spänner sig över enorma områden då. Mesopotamien, i det här området vi tittar på alldeles nyss då, växlar mellan stadsstater och imperier. Och mindre riken då, och Egypten växlar mellan rik och imperium. Och Kina växlar också mellan rik och imperium. Kulturell assimilation. I Mesopotamien infogas eller assimileras de erövrade städernas gudar i en ny gemensam mytologi. Det är väldigt spännande. Som varje stad har sin gud, sitt tempel, sin stadsgud. Och det kan vi se i de grekiska stadsstaterna sen. Till exempel Aten med i Akropolis finns stadens gud. Och alla andra stadsstater sina gudar då. Men de ingår gemensamt i Olympen, de grekiska gudarna liksom, hör ihop. Och på samma sätt så kommer då, man ser detta då tidigare då i Mesopotamien. Kung och gud. Ja, det är ju här nu då. Från 3000 före Kristus och framåt som kungar och riken och imperium dyker upp i historien för första gången, vad vi vet. Och kungen kan ha ofta ett förhållande till stadens eller statens gud då. Och ibland är kungen gud och ibland har man något annat förhållande då. Och farao var ju en del av
var ju en slags gudomlighet då. Och man bygger stora, stora byggnader för att visa sin makt. Och på bilden ser vi Keopspyramiden. Vi ser Ramses den andra som förekommer i prinsen av Egypten till exempel. Och så ser vi längst till höger en stor sten som vars bakgrund tyvärr jag tappat. Men det har med Eufratigris att göra, den kulturen. Sen har vi längst till vänster Gilgamesh och Enkidu. Från Gilgamesh i påset, en av de allra tidigaste berättelserna då, skrivet i kilskrift. Och i mitten längst ner så har vi Ziggurat-en i Ur, där man tänker sig förebilder för till exempel Babels torn. Egyptens faraoner. Upp till höger ser vi faktiskt den enda avbilden av Keops, han som bygger den största pyramiden som ni ser upp till vänster där då. 2600 före Kristus ungefär. Sen ser vi en bild på Akhenaton och Nefertiti från 1300-talet som då införde monoteism i Egypten med stor katastrof som följd, eller i alla fall en hel del konflikter som följd. Och Tutankhamun är ju ett barn till de här och där ser vi hans mask. Ansiktsmask i guld där längst till höger. Han dör ju bara 19 år gammal. Och Ramses den andra är den mest kända faraon som finns avbildad överallt i Egypten. Och på bilden ser vi fyra stycken statyer senare. Varav den enas huvud har trillat ner framför här. Och det är faktiskt Ramses den andra alla fyra. 20 meter höga statyer, gjorda för att man ska känna sig som liten inför honom. Ett riktigt propagandanummer då. Men det fanns inte bara manliga faraoner, det fanns faktiskt några kvinnliga då. Under den här epoken så kom ju kvinnans roll att bli sämre och sämre då. Med jämna folket så har man en krigarkultur, väldigt manlig patriarkal. Men också i Mellanöstern finns den. Men Egypten är ett undantag. Där har man en större jämlikhet faktiskt. Man föreställer sig att ojämlikheten ökar då när man börjar samla värdesaker. Och i den tidiga staden Katalhöjök är ju byggnaderna lika stora. Jämlikheten verkar bestå, men ganska snart börjar bli skillnad mellan rika och fattiga. De som kan spara sin mat och behålla den för sig själva så att säga. Och de som inte kan det då, kanske. Och hur man börjar kriga om resurserna. Och den här fighten som leder till ojämlikhet. Och den ojämlikheten mellan människor leder också till ojämlikhet mellan könen. Jag tror det hänger ihop. Men i Egypten som sagt, där finns kärleksäktenskap och där finns kvinnor som gör så att säga, traditionella mansyrken och inte minst jobbar som faraoner. Hatshepsut 1500 före Kristus, Nefertiti 1300 före Kristus, Kleopatra den 7 69 till 30 före Kristus som bland annat träffar Caesar och lite andra kända romerska personer. Men Egypten är lite av ett undantag under den här perioden.
Bronsåldern kommer till en kollaps 1200 före Kristus och man tänker sig att det beror, ja, vad beror det på då? Det är när alla de här rikena drabbas av stora kriser. Och vi ser hetiterna, vi ser Egypten, Darra och det babyloniska, Mykene, alla de här rikena darrar 1300 före Kristus. Vad beror det på? Ja, faktum är att det står i Egypten på väggmålningar att man har problem med något som kallas sjöfolken. Och vad det är beskrivs också på de här väggmålningarna. Men man tänker sig att det är inte bara det utan det är en följd av olika kriser på den här tiden. Och det finns coola YouTube-filmer och lite annat som beskriver vad det kan bero på. Det kan till exempel bero på stora jordbävningar och flera katastrofer som samtidigt drabbar de här områdena och som utnyttjas av sjöfolken för plundring och förstörelse. Perioden 1000-500 före Kristus. Ja, när de stora rikena faller samman så har vi ett maktvakuum och nya stater uppstår. Fenicierna och hebreerna då. Och fenicierna kommer vi möta när de fightas mot romarna så småningom. Och de har ju sitt centrum i Kartago, den stora staden här. Som ligger söder om Italien utanför Sicilien. I Nordafrika. På bilden ser vi också Jerusalem som blir kung Davids rike. Och som under den här tiden då, 1200-talet ish, ja, 1000-talet, sorry, 1000-talet ungefär. Och vi ser exempel på nya stormakter och imperiebyggen då. Med assyrierna och så småningom så kommer perserna då. Och den här perioden är upptakten till antiken och det är ju också då nästa presentation. Och jag kommer ta upp den här perioden igen då lite kort. Ja, Assyrien och Persien. Stora makter efter att Egyptens makt minskat. För Egypten har då från och med nu en lite svagare roll. Och har lite svårt att klara sig mot anfallande makter. Och i förhållande till och konkurrens med andra stormakter. Då. Ja, kort sammanfattning. Vi har i de här första delen och andra delen pratat om perioden 3000-500 före Kristus och vi har varit Eufrat-Tigris, Egypten, men vi har inte pratat så mycket om Indusdalen eller Gula floden, men vi har pratat om det här som exempel på tidiga civilisationer och flodkulturer. Jag har inte nämnt Maya-kulturen, men det borde jag kanske stoppa in någon gång. Vi har också tittat på Norden och Europa. Och vi har sett att epoken präglas av att människan uppfinner skriften, bygger städer. Man har stor arbetsdelning så att man har jordbrukare som försörjer städer. Vi har soldater och ledare och handel. Olika yrken i städerna uppstår. I Norden ser det annorlunda ut. Men vi har också kungariken där under bronsåldern. Och viktiga förändringar var alltså, ungefär jag redan sagt, skriften, högkultur, pyramider, brons. Och järn kommer här på 1000-talet ungefär och det kommer i samband med högkulturernas kollaps. Och frågan är om inte det finns någonting i det här liksom. Att det är något viktigt då.
bronsålderns stora ekonomi liksom, kring bronset och övergången till järnet. Ja, och i Norden så har vi en jätteförändring när vi blir helt överkörda utav jämna folket och alla byter språk till den norden, till indoeuropeiska och börjar dricka öl. Ungefär så. Nu gick det 25 minuter. Nu är det slut.